nu ska vi nämligen träffa några av våra idrottsstjärnor. För så här såg det nämligen ut i somras när Sveriges unga fotbollshopp Patrik Karlgren, målvakt i U21-landslaget, och F19s lagkapten Nathalie Björn tog sina respektive lag till EM-guld. Och som vi njöt hemma i sofforna, och de på läktarna ser vi ju här. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Tack, hur känns det nu att se bilderna, Nathalie? Det är väldigt, väldigt speciell känsla man får. Alltså det är overkligt att det är vi på bilderna. När du ser, just det med räddningen då såklart, alltså dina fantastiska räddningar där. Och då, när man ser de bilderna och de kommer tillbaka, minns du vad du tänkte i det ögonblicket? Nej, det kan jag inte riktigt påstå. Jag kommer inte ihåg de första kanske 10 sekunderna efteråt. Jag bara sprang längre på backen och så hoppa alla på mig sen, så det var... Ja, det tänkte jag faktiskt på. Det blev inte lite tungt där i botten? Jo, men den andra målvakten han la sig över och skyddade mig, så det var så. Gjorde det? Ja. Men vad betyder det just när man är med om ett sånt här mästerskap och vinner i ett så pass tidig ålder? Någonstans, många kämpar ju flera år för att överhuvudtaget få ett guld. Vad har det betytt för dig? Jag tror det betyder ganska mycket. Jag har fått ganska mycket erfarenhet nu. Jag vet vad som krävs, och det är en lång bit kvar att gå för att kunna nå hela vägen upp. Mm. Men det är klart att det här är en bit på vägen, helt klart. Mm. Vi ska ta och titta på bilden när du tog straffarna där. Måste sätta den här för att hålla Portugal kvar i turneringen. Ingen hade trott på det utan dem själva. Och var det så att ni faktiskt trodde på det själva? Men ni hade ett enormt självförtroende i den utstrålningen som ni hade genom turneringen. Jo, men det hade vi väl. Det var väl någonting vi hade jobbat med ända från första gången innan vi åkte dit. Och jag tror det var, jag vet inte var vi var i Spanien eller var vi var på läger. Och sen dess har vi jobbat med bilder och hit och dit och mentala, att vi skulle vara starka. Men utåt i media så var vi ödmjuka. Jag tror John Guidetti var den enda som gick ut och sa att vi skulle vinna EM. Det kanske var det som... Nej då, och sen, jag vet inte, det var ju vår tränarstab och alla ledare runt om som fick oss att tro på det liksom. Och det är det som är det viktigaste. Mm. Nathalie, du är lagkapten. Vi ska se lite bilder också från en av era matcher. Och din straff här. Och i semifinalen och... Den där bilderna här, vad är det du framförallt tar med dig från ett sånt här mästerskap? Alltså jag tar med mig det mesta från det här mästerskapet. Alltså ett mästerskap, det är väldigt unikt. Och det är en sån upplevelse att få med det här. Alltså alla man är med, alla spelare, ledare, alltså familjen som är där. Och så. Det var skitkul. Alltså allting. Det går inte att förklara. Allt man tar med sig, allt bara. Man vill bara uppleva det en gång till. Men just det, jag var lite inne på det tidigare, just det att man pratar om att man i ung ålder får vara med om någonting sånt här stort och en sån succé som det är. Vad har det betytt för dig, Patrik? Oh, jag vet inte. Jag tror man växer både som person på plan och på sidan av. Man får ett annat självförtroende. Men å andra sidan vardagen är som vanligt, bara att man är ett EM-guld rikare och det gäller fortfarande att stå med båda fötterna på jorden och jobba hårt hela tiden för att nå de mål man vill nå. Liksom. Mm. Vad har ni för liksom, målen som man har framför det? Nu har ni ju tagit, liksom, vad tänker ni framåt? Säg fem år och 10 år, Nathalie. Ja, det är mycket man vill göra. Nej, men om 5-10 år man vill ha tagit fler medaljer såklart. Mm. Vinna SM-guld. Var en viktig kugg i landslaget och ett allsvenskt lag eller förhoppningsvis utomlands någonstans. Mm. Tjäna pengar på det här och bara göra det här som man älskar. Jag tänkte också på det här när man då, innan vi lämnar EM helt, så var det ju fantastiska hyllningar som när ni kom hem. Jag stod själv vid kravallstaketet med min son och väntade när bussen kom hit till Kungsträdgården, och det var ju helt galet. När man ser hur Sverige upplever och uppskattar er, vad får man för känsla då? Ja, jag vet inte. Man förstod att det var stort där nere i Prag i finalen och så där, för det var ju väldigt mycket folk och fans på plats. Men det var egentligen när man kom hem och stod på Kungsträdgården som man fattade hur stort det var. Och sen, ja,
jag vet inte, det var oslagbara bilder liksom. Det är först när man kommer hem till Sverige som det smälter in. Ja, knappt det. Alltså det tar ju tid. Ja, det gör det verkligen. Man förstår ju knappt nu att det är vi liksom. Ja, det är på riktigt. Mm. Men också då, om man tänker på det här med ledarskap, om vi tittar vidare då på framtiden. Du är ju lagkapten. Hur viktigt är det just när man ser på ledarrollen? Det är klart att det är viktigt, men på vilket sätt ser du dig själv som ledare? Jag tror att jag som ledare är väldigt dominant och vill ha det på mitt sätt, tror jag. Jag tror att de andra spelarna känner sig ganska trygga med mig på plan, för jag vill liksom styra och ställa och ha det på mitt sätt. Sen tror jag att alltså, ledare kan ha mycket olika egenskaper. Det behöver inte vara den som pratar mest. Det kanske är den som gör en avgörande räddning eller den som sliter mest. Men jag tror någonstans att alla ledare behöver en egenskap, och det bär laget framåt. Mm. Vi hade Pia Sundhage här tidigare och också pratade om ledarskapet för den som leder er. Vad har du tyckt varit viktigt fram till... Du pratade lite grann om den mentala delen, men jag vet. Alltså jag har ju en liten annan roll. Vi tränar oftast för oss själva så på sidan av och inte så mycket med laget, förutom när vi kör spelövningar eller någonting. Men ja, all i alla fall huvudtränaren som leder laget tycker att han ska vara motiverande, ha en stark bild på vad han tror på så att han får med sig gruppen. Och sen, ja. Det är lite intressant när du säger snabbt, utan med att man är målvakt, att man inte riktigt alltid är en del av laget. Nej. Är det så? Att man är lite så här, inte singelspelare, men att man är lite... Ja, men det är man. Man är väl alltid gruppen i gruppen nästan. Men vi har väl lite en annat band till varandra vid målvakt, tror jag. Vi är ganska tajta, i alla fall i AIK där jag spelar, och där är vi väldigt tajta med varandra. Och det är vår målvaktstränare och det som har fått ihop det till den tajthet vi har. Mm. Och nu kommer ni båda att hyllas på fotbollsskalan på måndag. Du är en av de nominerade till årets målvakt. Hur känns det? Nej, det är stort. Det är det största man kan vinna i min kategori. Och guldbollen då, det är väl det. Mm. Så det är väldigt stort. Och Nathalie, ni kommer också att hyllas där. Mm. Hur känns det att gå på fotbollsskalan med alla... Alla. Det ska bli jätteroligt att få fira och bli uppmärksammade med laget och alla som är där. Det ska bli skitkul. Den gemenskapen som ni har slutligen, vad betyder den i slutändan när det gäller inte bara liksom själva tävlingen utan att gemenskapen i laget? Jag vet inte, det här laget man vinner guld, men det laget kommer jag alltid komma ihåg. Liksom, och man kommer alltid vara kompisar med dem. Liksom, man kommer aldrig glömma det här. Liksom.